700 brudar i alla färger och storlekar. Jag kan kalla mig en kvinnokonsör. Jag har haft 60 negressare, 17 japanskor, judinor, indianskor, islamska barnskor, sumobratorskor och pygmer. Men jag har aldrig varit kär. För när de kommer för nära, då flyr jag min väg från deras äckliga suktande fuktiga blickar och matliga kärleksbegär. Från brev och telefon tar och flyr jag min kos från deras primitiva kvinnliga ägande behov, från deras ränksmiderier och löjliga romantik. Kärleken och dess representanter, trubadurer, poeter och andra dilettanter som sjunger den smörjade sinnessjuka lov. Det är så man kan spy. När det är inte lätt att vara man här i världen, när kvinnan anser sig ha tolkningsföreträden i alla frågor som rör känslorna och själen. Man borde faktiskt bli en uck. Om världen blott bestod av karar, då skulle allt vara bra. Ett paradis med bastu och fisk och fotboll och poker och hembränt och trav. Med jämlikhet och broderskap och ingen kommer hungra, inga gräl eller tårar och skrikande ungar. Fred på jorden, för även krigen är kvinnornas fel. Jämlikhet och broderskap och ingen kommer hungra, inga grälande tårar och skrikande ungar. Och fred på jorden, för även krigen är kvinnornas fel. Ja, allt är kvinnornas fel. Allt elände är kvinnornas fel. Ja, allt är kvinnornas fel.